När vi senast åkte här omkring så befann vi oss i Lissabon på väg västerut. Och jag tror att vi ska ta en titt vad vi kan åka på. Vi kan åka på till Reykjavik, det gör vi. Båt Lissabon-Reykjavik måste väl ändå vara en helt fantastisk resa, tror jag. Vi tar ingen på tror, för jag vet inte om den faktiskt är så fantastisk som man kanske skulle kunna vänta sig, men jag har en god känsla om det. I alla fall, Reykjavik är nere västerut, så vad vi än har hittat för cruise line eller färja så verkar det passa oss fint. Hamnen i Reykjavik kommer av liv, viktig fiske. Vad heter den vulkan på ön som är Heimensee och hade ett utbrott? Helgafell. Kackelackor under sängarna, vi får leva med det. Då får vi helt enkelt se till att spara. Och en liten souvenirshop, vad trevligt. Finns det någonting här? En grekisk vas, känns som att man inte ska köpa det i Island direkt. Finns det, verkar inte riktigt finnas saker som är unika för Island här direkt, så vi skippar nog det. Hur många liter vatten per sekund levererar hetvattenkällan? Vattnet i källan är 100 grader. Vi gissar på 750 då. Nej, bara 200 liter per sekund. Island är mycket glesbefolkat. Vad kallas de sprutande heta källorna? De kallas för gejslar, va? Vilken fasadbeklädnad är vanligast på husen? Det skulle väl gissa tegel? Nej, det var tydligen plåt. En islänning som fick Nobels litteraturpris 1955, vem kan det ha varit? Nej, han heter inte Snorri, tydligen. Om en glaciär utför ett isfall, nedanför ett långsamma fall syns långa vågor på glaciär. Vad kallas det så? Nej, de kallas ogivar. Inte för att jag någonsin kommer förstå varför, men så, båt från Reykjavik till Miami, New York. Bra, då vet vi vart vi kan ta vägen efteråt. Men vi ska försöka ha åtminstone ett jobb här. Fotograf har vi redan varit, så det ska vi inte vara igen. Konstnär, fiskare. Jägare tycker jag att vi prövar. Vi kallar oss jägare. Trevligt, man åker till Island så får man helt plötsligt börja jobba som jägare. Vad kallas ett jaktgevär med två pipor för hagelskytte och ett för kuk... Det där var freudiansk kulskytte. Det kallas väl för en drilling. Om ni undrar varför den här videon på YouTube inte kommer vara tillåten för barn, så är det därför. Det skulle vara någonstans i mitten av 1800-talet i och med Gatling-kulsprutan. 1718, det håller jag väl inte riktigt med om att den uppfanns då, men jag skulle ändå kalla Gatling-kanonen för den första moderna kulsprutan. Vad kallas det när ett antal drevkarlar driver fram vilt mot fler skyttar som i förväg är placerade i strategiska positioner? Det är väl bulvan. Nej, klappjakt hette det tydligen. Jag har bara hört drevjakt å andra sidan. Vad är en studsare? Vapenmagasin? Ett kulvapen. Hur låter en sothöna? Nej. Den...
Jag tänker inte försöka uttala vad de skrev där. Vad är ett pass? Det är en miss. Nej, tydligen inte. Jag jagar inte själv. Jag sysslar visst med skytte, men jag jagar inte. Det släte kan vara morrande, fräsande, jamande, ylande. Det är väl... jag skulle faktiskt gissa... alltså, jag hade ju gissat på... never mind. Jag skulle gissa på finns inte med. Bara för det så skulle jag ju frestad att gissa på ren. Lodjur känns inte som att de ylar sådär jättemycket. Men vi prövar lodjur då. Ja, det hade vi rätt i. Inte för att jag tycker man bör jaga lodjur, men ja. Vad gör en stötande hund? Den får viltet att röra på sig. Vilket var Clint Eastwoods rollfigur till Harris. Det var en Magnum 44. Det är intressant att man faktiskt tar med populär kulturfrågor om vapen som kulsprutans historia och allting sånt. Okej, pistolgrepp. Som sagt, hela det här förbannade kornavtryckare. Slutstryckeshandtag. Jag tryckte på den. Varbygel. Sikte. Aha, kika sikte. Var en helt annan sak. Pipa. Rembygel. Där hade jag helt fel. Bakkappa. Pistolgrepp. Slutstryckeshandtag. Tryckte vi fortfarande inte rätt på. Samma sak på kolven. Sikte. Rembygel tyckte vi fel på. Men hur, vart annars så? Rembygel. Vi fortsätter att trycka fel där. Men det här börjar bli fånigt. Kan vi enas om att jag trycker på den? Jag tryckte flera gånger på den. Jag fick fortfarande inte rätt för den. Det är en skandal. Vad hette den amerikanska ingenjör som konstruerade enhand som var med roterande Samuel Colt hette han. Vilket är det bästa skjutavståndet för ett hagelskott? Jag skulle väl säga någonstans runt 40 meter. Högst 35 meter. Ah, ja, vi fick nästan rätt på det. Deer Hunter, du är på hjort- och rådjursjakt. Sikta och skjut. Absolut inga andra djur än hjort och rådjur får träffas. Vithövdad örn finns tydligen väldigt många av i... på Island. Jag tror inte det där var en träff. Jag tror att djuret... Nej, det var en träff. En björn. Han såg ut som en dovhjort. Vi får hoppas att jag hade rätt på det. Var helt ärligt, just de här spelsekvenserna i jobben tenderar att vara lite halvtråkiga, och det, jag skulle nästan säga att det faller, ja, det här, det är inte så kul att syssla med i längden bara. Jag tror inte vi fick iväg ett skott där. Jag tog handen från, ja, det här var en lokatt.
En isbjörn. Verkligen. Lokatt. Känns som vi håller på att utrota hela renstammen på rådjurs- och hjortstammen på Island. Inte för att jag drar en utter. Uttrar ska vi inte skjuta. Uttrar är söta. Björn, nej, den lämnar ju också i fred, tror jag. Isbjörn. Älg får vi inte skjuta. Fågel får vi inte skjuta. Inte fågel. Inte fågel. Så går Jan och spände blicken i hovmästaren. Nej, vi ska nog inte skjuta björn och fågel. Vet inte om vi får tillgodoräkna oss det där. Nej, det fick vi inte. Träff. Vi stoppar det här nu, så får vi ta de pengar vi får. Tror inte vi blir certifierade. Jo då, det blev vi. Skicklighet 71%, erfarenhet 100% och certifierad som jägare. Tänk så enkelt det kan vara att ta jägarcertifikat i Backpacker. Får se nu här, vart... Båten till Kingston, Stromfjord. Vart ligger Stromfjord? Jag måste faktiskt googla på vart Stromfjord ligger någonstans. Det ligger på Grönland. Det är klart vi ska till Grönland. Alltså, då får vi för sig byta CD, men det är enkelt gjort. Åka båt över Atlanten. Okej, så tydligen då åker vi dessutom båten rakt igenom den grönländska fastlandet. Tourist visa classification, employment prohibited. Ändå så tar vi jobb både här och där vi, dit vi kommer. Så Stromfjord på Grönland. När jag säger att vi... På Grönland jagas vanligtvis en 6 meter lång gul tandvall med bruna fläckar. Hanen har en upp till 2 meter lång spiralbruten stöt tand i narvalen. Åh nej. Sonderstromfjord. Agnamalasik. Det här är liksom jättekul. Det är liksom tanken att folk ska lära sig vart saker ligger genom att klicka on time. Men det är liksom, hur gör man det? Discobukten. Alltså danskar säger jag ju bara. Danmarks hamn. Låg till den där uppe. Geomagnetiska Nordpolen. Den låg till den där uppe, ja. Sonderstromfjord. Låg där nere. Alltså, jag kan inte Grönland. Fule. Discobukten. Vi får inte många rätt här alltså. Danmarks hamn. Geomagnetiska Nordpolen. Så, och så. Vi fick bara 4 rätt på den. Du delar denna jätteiglo med de övriga gästerna. Ett utmärkt tillfälle att komma nära den arktiska naturen.
Så, vi sitter och spara. Vilken del av Grönland väderstreck de flesta död? Söder. Söder. Nej, väster tydligen. Vilken ras är denna dragen med blå ögon? Det är Siberian Husky. Den enda Alaskan Mameluke som är snarlika, de har bruna ögon, vill jag minnas. Baffin Bay är en dik i norra Atlanten mellan Kanada och Grönland. Så. Båt till Reykjavik, Lissabon. Vi ska inte till någon av dem. Björnar lever som enstörlingar. Har någon homogot. Vad heter denna vita björn på latin? Oj. Nej, den heter Ursus maritimus, tydligen. Det är bättre än Ursus ursus, vilket i princip betyder björn björn. Eller björn björn björn. En triceratopsmodell. En revolver. Ja, det är klart att vi köper en revolver. Samurajsvärd. Engelsk hatt. Antik tekanna. En bumerang. Tequila med mask. Nej tack, absolut inte. En bärbar dator. Nej, vi köper inte det heller. Vi går tillbaka till hotellet. Sparar och så försöker vi kolla. Grönland har cirka 55 000 invånare. De flesta av dem bor på den sydvästra delen av ön. Vad heter Eskimones jaktbostad? Jag har en känsla av att iglo är helt fel svar på det här. Så vad tror ni? Nej, men vad fan då? Så det, svaret var iglo. Fiske och jakt är huvudnäringen för de flesta grönländare. Ett mindre antal jobbar i gruvindustrin. Så. Då får vi väl se vad vi har. Fyra har vi, förutom de certifikat vi har. Vi har en lite blandad mängd certifikat alltså. Navigatör, fiskare. Fiskare kräver tydligen mer poäng här än vad det gör. Hundskötare har vi för sig redan varit. Polarforskare tycker jag att vi prövar. Hallå? Finns jobbet som polarforskare fortfarande kvar? Har du något certifikat inom sport? Jag har ett certifikat inom sport. Hittar du Stromfjord? Det är världens lögn att jag skulle känna till Stromfjord bra, men... Ja. Mata in CD1 då. Då får vi väl göra det. Polarforskare. Nu hoppas jag att det handlar om Arktis och inte Antarktis, för annars vore det här lite konstigt. De flesta pingvinarter lever i en vid cirkel runt Antarktis. Vilken art kan hitta så långt norrut som vid ekvatorn? Vi satsar på Galapagospingvinen. Roald Amundsen använde den så kallade Eskimo-metoden för sina hundar att nå sitt mål i Sydpolen. Metoden innebär att hunden är mer en draggud. Vad? Jag hoppas det inte är mat. Hundarna ansågs vara nödproviant. Jag hatar honom nu. Hur stor del massa av ett isberg är synligt över vattenytan? Ungefär 20%, va? 10%. Vad tänker Eskimon på när man talar om kamiker? Jag tror att de pratar om sälskinnsstövlar. Inte heller ett koncept jag är sådär jätteförtjust i. Under tidigt 1700-tal blev valbarder en viktig importvara till Europas modvärld. Vad användes de? De användes till kodamkorsetter faktiskt. Vilket känns som ett väldigt dålig anledning för valar att dö. SS Andre försökte att flyga till Nordpolen i luftballong 1897. Det gick inte så bra. Ballongen kraschade och männen dog ut bland isen. Hur många sidenstycken bestod ballongen av? Det har inte jag någon aning om. Men vår gissning var nästan rätt.
Klicka på Hudson Bay. Hudson Bay ligger väl i Kanada. Nu ska jag bara försöka hitta där. Det är norrsken. Jag har faktiskt sett norrsken i Stockholm vid tillfället. Det var inte så imponerande med tanke på att det var så långt söderut, men det är ändå faktiskt fascinerande att se. Ornitologi är studien om fåglar. Viktigt om man hanterar polar. Tavlan föreställer Adolf Erik Nordenskiöld där han står vid sin infrusna båt Vega, bara 1000 mil från det öppna vattnet i Billingsund. Vad heter konstnären? Georg von Rosen har målat den nationalromantiska tavlan. Jag tror den... Hur stor procent av världens vatten är inte saltvatten? Jag ska gissa på ungefär 12%. 6% är sötvatten, drygt 4% är det grundvattnet, så det är inte så mycket som syns här uppe vid ytan. Ja, vilken söt leopardcell. En gammal isbjörnshane kan bli 2,5 meter lång och över... Vad väger en sådan? Ungefär 450 kilo, va? Nej, långt mycket tyngre, med 700 kilo. Polar Bear Protector. Du ska ifrån helikoptern skjuta bedövningsskott i isbjörnar, som sedan ska vägas och kontrolleras. Försök träffa så många som möjligt på minuter. Så bra att vi har värmt upp med ett jobb som jägare, eller hur? Miss. Jag fick inte ens iväg ett skott, därför att så fort rör jag musen för mycket så hamnar musen utanför spelskärmen, så... Def! Miss! Helvete! Jaha, där sprang en björn snabbare än helikoptern. Värst för de springer snabbare än helikoptern, de här björnarna. Alltså det är en sak de som springer, de som liksom passerar i revy. Vi kör stopp på det här. Vi får ingen lön. Vi får dessvärre ingen certifikat, men antagligen så var det för att vi var så dåliga på att skjuta isbjörnar. Så. Då matar vi in Backpacker CD2. Sparar vi, så ska vi kolla vart båtarna går. Till Alger, Casablanca, dit ska vi inte. Flyget går till Chicago. Jag skulle inte vilja åka ända så långt in som Chicago riktigt ännu, om jag ska vara helt ärlig. Så vi kollar om det finns ett till jobb som skulle kunna passa. Mitt mål är att ha ungefär 1 till 2 jobb per plats, så det passar fint. Hundskötare har vi som sagt redan varit. Jag har egentligen... Navigatörer kommer inte vi kvalificera för. Telegrafist skulle vi faktiskt kunna pröva. Jag får återupprepa jobb, men för att göra det så måste det i princip inte finnas någon annan val. Vi prövar telegrafist då. Finns jobbet som telegrafist fortfarande kvar? Jag har ett certifikat. Då så, då plockar vi i CD1 igen då. Under andra världskriget använde telegrafisterna ett antal specialsignaler. Det rörde ubåtar i området och fientliga attacker. Hur
signalerade man ubåtssiktad. Nej, SSSS betyder att man siktade ett ubåt. Först om den anfaller signalerade man QQQQQ. I säkerhetssystemet från 1998 beskrivs hur och morsetelefoni ska upphöra. När tar morseepoken slut? 2030, va? Nej, efter 1999 så ska inte skickas fler morsesignaler. Det var lite konstigt. Vad hette båten där telegrafisten... Det där är Titanic. Radioutsändning fungerar med hjälp av elektroniska magnetiska vågor som fortplantas genom rymden. Vem tillskrivs upptäckten av dessa vågor? Nej, det var Maxwell, inte Hertz. Det är mycket snack om den nya informationsteknologin, men redan 1899 låg en tidning online. Vilken? Transatlantic Times, som sändes med telegrafins hjälp. Vilket inte är riktigt samma sak som att ligga online. Tolka nedanstående morsetecken. Alltså jag kan inte morse, men det där är fyra korta. Jag gissade och jag hade rätt. Sen att jag skrev det på svenska istället för på engelska, det får anses vara en petiss i sammanhanget. Marconi, vilket år sändes de första radiosignalerna över Atlanten? Jag skulle vilja säga att det var 1885. Nej, det var 1901. Och de tog sig emot... Marconi gick steget längre än morse själv. Han använde morsealfabetet för sina experiment i ett försök att skicka signaler trådlöst. Vilket år lyckades överföra morsetecken trådlöst? Vi prövar väl 75 då? Nej, 1895 var det som han lyckades med det. Fartyg av viss vikt skulle ha en telegrafist ombord. Plötsligt upptäckte en omöjlig kategori av telegrafister som utvecklas. Vilken kategori förbjöds i mitten av 30-talet? Kaptens... Det låter ju rimligt att man förbjuder kaptenen från att också vara telegrafist. A wireless made... Washington Post skrev detta om Grenella Park som var världens första kvinnliga telegrafist i sjöss. Vilket år? Jag skulle vilja gissa på att det var 1910. Så innan första världskriget. Jag hade väntat mig att det skulle vara efteråt, men ja. Från vad kan man härleda nödsignalen SOS? Alla kan den. Nej, det var det symmetriska utseendet. Den tyska linje och hur skulle du tolka följande morsemeddelande? Nej, det var Grosse. Åh nej. Det här kommer inte gå bra. Nytt meddelande kommer. Får se. Kort. Streck, streck. Så V. O. R. Den L. D. World, mellanslag. Jag vet inte om mellanslag var rätt eller inte, men I. D. E. Jag känner mig alltid som en idiot när jag gör såna här saker. Punkt, streck, streck.
Framförallt när det är att bara hitta. Ah. Jag tror att vi har fått någonting fel någonstans. Streck, punkt, punkt. Tre korta, tre långa. Det är punkt. Vi kör stopp på det. Jag kommer ändå inte bli certifierad för det här. Vi fick betalt för det första meddelandet i alla fall. Då ska vi se om vi kan ta oss vidare över Atlanten då. Jag hoppas på Miami eller New York. New York eller någonstans i Kanada rent av vore faktiskt bäst. Lissabon, Reykjavik. Vi kan inte åka tillbaka bara. New York, dit åker vi. Då gör vi så här. Vi har egentligen inte råd, men vi sparar. Helt enkelt. Och så får vi helt enkelt fortsätta med vår resa på den nordamerikanska kontinenten nästa gång. Jag hoppas att ni har haft det trevligt och vi kommer fortsätta med Backpacker vid tillfälle.